Och för att bia Gentir tja januar filmlaga fälla. Så blir det nummer 8. Folk limon i filmlagasambanden och folk finner i blå. Och till filmlagasambanden som lättar medaljerna. Barba Jansdóttir och Rakul Jansdóttir vänner till januar filmfällan Gentir A. Hur Jack has fair? Det gick ordentligt gott. Har det gått som förväntat? Ja, nog lunta. Man kan inte alltid veta vad man säger hinner, men det gick för mega gott. Ordentligt gott. Bättre än förväntat nästan. Har det vant hash fram till detta? Allvarligt. Ja. Så vänner så är det tid som jag har avgjorna. Vi lägger brott till nästa kapping. Ja, helt avgjort. För kämpa vidare. Man ska inte bara hålla nu är den lagt, men det blir ringar. Är det något specifikt man bröda? Jag har alltid inte... Jag vet inte, för dusche. Så han packar domaren för att se till... Ja, man får vimmärskningar från timern så kommer vi så jotta och till att bröda. Kallade du de stöje och i filmers i Gentir i år? Det var rättligt högt. Ja, jag hade det ordentligt högt. Det var goda kvarter. Du hade ju inte så goda kvarter lägga till alltid. Ja. Barba Rakul, tack för det och gå ätna fram här. Tack för det. Tack för det.